Klart. Ett. Två. Kör. Då är de iväg i kvällens tionde och sista lopp, nummer 5. Nevada Star är på väg mot ledningen men galopperar till täten istället. Två Super Titsy följd av 3 Lightning Foto på utsidan. Snabbast från tillägg nummer 10 Action G, 11 Dancing Pride. Galopp för 1 Lingebos Chiquitita. Galopp har det varit också invändigt för nummer 4 Hotess BT, galopp i kön. Diskvalificerad häst nummer 1 Lingesbo Chiquitita med Stefan Söderqvist. Upp mot första 500 Veijo Heiskanen har tagit över ledningen med 3 Lightning Foto, passerar första 500 på 21,2. Leder med nummer 2 Super Titsy i rygg. Först i andra spår finns 11 Dancing Pride. Fram som tredje på innerspår nummer 10 Action G. Vi har också som två i andra spår nummer 7 Gio Bell X som finns en bit ner i fältet. Fram där bakom i tredje utvändigt nummer 9 Brobis. Strax passering 1000 meter, varvet på kilometertiden 17,8. Och det är nummer 3 Lightning Foto som står för tempot. Där framme har 11 Dancing Pride på utsidan, ryggledaren 2 Super Titsy, andra utvändigt nummer 7 Gio Bell X. Tredje på innen 10 Action G. Tredje häst i andra spår nummer 9 Brobis. Har bakom sig som 4 i andra spår nummer 12 Lady Monte Cristo. Från kön provar 13 Monday Morning, ett avancemang via tredje spår. Samtidigt som ledaren nummer 3 Lightning Foto kommer ut på den sista bortre långsidan med 11 Dancing Pride på utsidan. Där bakom i andra spår nummer 7 Gio Bell X, 1500 meter på 17,9. Nummer 7 Gio Bell X är på gång via tredje spår samtidigt som nummer 11 Dancing Pride är på väg att ta över. 11 Dancing Pride tar över ledningen, får direkt nummer 7 Gio Bell X på utsidan. Fram där bakom nu som fjärde, snart som tredje häst nummer 9 Brobis. Men det är nummer 11 Dancing Pride som leder med 7 Gio Bell X på utsidan som trea 9 Brobis. Så ser det ut när klockan ringer. Vi har upploppet kvar av det sista loppet i spåren. Försöker de också. Men det är grepp i andra spår här för nummer 7 Gio Bell X som har drygt 100 meter kvar, utmanad av nummer 9 Brobis. Längre ut 14 Melvin Z, men det står mellan 7 Gio Bell X och 9 Brobis. Stenort! Diskvalificerad häst nummer 4, Hotess BT.
Resultat till lopp 10, triolopp och V33 P21 lopp. Här segrade nummer 9 Brobis och Hanna Läderkorpi. Tvåa blev 7 GABLX, Dennis Forsnor, trea nummer 14 Melvin Z, Tommy Karlstedt. Ordningsföljd 9-7-14. Segrande Brobis är uppfödd av Birte Gardal i Danmark, ägd av Hanna Läderkorpi i Holm som också tränar och kör. Och vi hälsar Hanna hjärtligt välkommen fram till vinnarcirkeln för kvällens sista prisutdelning. Ner till Kristoffer för sista gången ikväll. Varsågod. Diskvalificerad häst nummer 3, Lightning Photo. Gratulerar. Tack så mycket. Vad tänker du på? Nej, ingenting. Det var roligt. Är det annorlunda att vinna med egen tränat än att vara catch driver? Nej, jag vet inte. Kanske lite, men ja, det är lika roligt att vinna lopp oavsett. Är det inte lite farligt nu? Du är ju klar, färdigutbildad veterinär. Om du börjar få upp känsla och tycker det är våldsamt roligt att vara travtränare. För du har väl en mamma och pappa som har sagt att man inte ska vara travtränare i alla år. Ja, man får väl göra vad man vill tror jag. Men ja, om jag skulle vilja träna hästar tror jag nog man hinner med det. Men... Vad är det som är så roligt med att träna hästar? Nej, hästar är fina djur. De är roliga att hålla på med. Hur ser din och Brobis relation ut? Hur tränar du? Nej, jag tränar han och sen så står han hemma hos min mamma då. Så får jag hjälp att sköta honom. För hon har två andra hästar då. Jag har inte riktigt tid. Ja, men jag brukar träna i alla fall. Och göra så mycket jag hinner. Överraskad att du var idag? Ja, lite. För han var så himla lat senast. Så, ja, jag trodde inte han skulle vara så bra. Men det var inte så bra lopp heller. Men nej, han var positiv, helt klart. Kanske var bra att han inte var övertänd med tanke på alla omstarter. Ja, men han är lite tråkig så var det så himla pigg innan start sen är han jättelat i loppet. Så det var inte bra att det var en massa omstart. Jag är jättetrött nu. Får du åka hem och sova? Stort grattis. Tack så mycket. Hanna Läderkorpi, hon avslutar kvällen genom att vinna med nummer 9, Brobis. Här kommer nu kvällens sista segerflering. Hanna Läderkorpi bakom sin egen Brobis i lopp 10.